Tomtenissen är kvar för nya kulor i år. Det är jag som är Tomtenissen 2! Ja, vad är det, tomten? Min trollstav har blivit stulen. Okej, jag går till smeden då och kollar. Tomtenissen 1! Ja, det är jag som är smed. Tomtenissen 1! Hejsan, Tomtenissen 2! Vad vill du? Jag tänkte att vi kunde klä granen med lite kulor som jag hittade. Ja, fina! Ja, fina! Räkningen får Jannis gröna granen. ₹1150! Det är hyplöst! Dumma gubbe! Varför ska jag ta dit? Fakturingsavgift, motorfolkskatt och miljöavgift. Vilken idiot! God jul, tomten! God jul! Välkommen in i stugvärlden. Finns några snälla barn här? Jag. Tomtenissen 2 är hos tomtefarmor för hon har lite ont i halsen, men ja, jag är här i alla fall. Vad har ni i julgranen? Där är det. Det är Tomtenissen 2 jag som har prytt. Snälla tomten, jag önskar mig en docka. Ha? God jul som vanligt. Men ni har kalanka på, ser jag. Ja, det började för 10 minuter. Molly kan vara rik. Ja, då ska vi se. Du kan knappt ta min sepp här. Okej. Där. God jul. Tomtenissen 1 önskar tomte. Tack. Det låter ömpåligt. Är det fint? Ja, jättefint tomten. Ja, då tar vi nästa paket. Hejsan och välkomna till mitt julmusttest. Som vanligt tar jag med mig 4 stycken sorter av olika julmustar. Apotekarnas julmust är den första jag kommer testa. Här har vi Nygårdas julmust nummer 2. Och här har vi Premium julmust. Och sist men inte minst Ekfatslagrad julmust. Ja, då ska jag börja med att hälla upp. Då tar vi apotekarna så här. Då ska jag smaka den här. Den var god. Nygårda blir det nu. Då smakar vi på den.
Ja, då tar vi tredje som är premium julmust. Ja, ja. Och så den sista. Nähä, det var inget. Ja, då tar vi bort det, tycker jag. Nu ska jag berätta trean. Nummer tre blir premium julmust. Och nummer två blir Nygårda julmust. Den var god, men den blir två. Men då kommer ju ettan bli Apotekarnas julmust. Den tar jag med mig. Nej, det var den. Nej. Det var julmusttestet för i år. Och vi ses nästa år. Hej då! Du,